Om bara ett par veckor så drar hon på Sverige-turné, men nu är hon här, Petra Marklund, tillsammans med Helen Yamshini, som har sjungit jättefint för oss för en liten stund. Applådera igen. Ja, verkligen. Det var en magisk stund här. Jättebra var det. Och det var också ett bra innehåll. Det kändes som att det här var på riktigt. Det här handlar om en besvärlig och lite härlig tid i livet när man är tonåring. För det är väl dubbla erfarenheter och känslor inför den tiden. Hur hade du det när du var tonåring, Petra? Alltså, ja. Jag var... Jag hade det... Det var typ min värsta tid i mitt liv, faktiskt. Mm. Var det? Ja, absolut. Jag mådde jättedåligt. Det var också liksom, det var det som var så konstigt, för det var både den mest spännande tiden, för att det var första gången man gjorde massa saker. Jag var ute och festa första gången, och jag hade liksom min första pojkvän och så här. Ja, det var liksom sjukt spännande. Men sen var det också en tid som var full av massa krav. Det var liksom, för mig var det viktigt att vara duktig i skolan, men det var inte coolt att vara duktig i skolan. Så då liksom stod jag där och vägde, och sen så minns jag att det var viktigt att man absolut inte gick ensam i glaskorridoren. För då var man mobbad. Det var viktigt att ha många kompisar, att vara populär, att se bra ut, att ha rätt skor och kläder. Och, det har aldrig varit med en sån hets som det var då. Mm. Så att jag... Du känner igen dig i det? Ja, verkligen. Säger och sitter och nickar. Du känner igen dig? Ja, absolut. Men vad tar du sig, hur klarar man det där? För att den där pressen växer man ju ifrån sen. Mm. Att man bryr sig så mycket om vad omgivningen tycker, att man ska gå till lags och sådär. Men hur gjorde du för att rädda dig? Eller kunde du inte det? Mådde du så dåligt? Alltså jag led av ätstörningar och av bulimi i flera år faktiskt. Och det var en jättehemlis som jag gick och bar på, och... Jag vet att det var många fler i klassen som också hade de här problemen. Och vissa hamnade liksom på sjukhus och andra tog hand om det själva. Och jag kom över det själv på egen hand. Och det handlade om liksom att hitta en tillhörighet. Och så här, det är okej att inte ha 1000 kompisar. Och det är okej att man kanske är en ensamvarg. Och det är... Det är så mycket mer som är okej än vad man tror. Mm. Det är okej att sitta och äta ensam i matsalen. Och jag tycker att på något sätt den här hierarkispelet som är i just de här åren, det måste man liksom bara lufta dit och prata om. För jag tror att det är många som mår väldigt dåligt av det. Och framförallt idag kan jag tänka mig. Mm. Jag vet inte hur... Hur är det med så här sociala medier? Jag kan tänka mig att det är en så här... Ja, verkligen. Ja. Det förstärker väl allt? Ja, verkligen. Jag tror jag. När man har Instagram och så ska man så här, få till det bästa feedet. Det måste vara perfekt. Ens liv måste vara någon perfekta. Liksom. Den vers som du sjöng, som du själv har skrivit också, handlar lite om utanförskap och lite vuxenvärld kontra... Det är också ganska allmänt. Alla känner nog så, tror du inte det? Jo, absolut. Men jag tror att min text handlade mycket om... Jag tror att under högstadiet så var man mycket när man sög åt sig väldigt mycket liksom vad andra människor tyckte. Och då tog man åt sig väldigt mycket. Så när man får höra den här, var kommer du ifrån? Eller typ så här, du är inte svensk. Det påverkar en ganska mycket. Ja, det är klart det gör. Ska vi lyssna lite på hur det lät när ni sjöng tidigare? Okej. Bara drev omkring flickor 19, 84, 98. Blommor i vårt hår, blommor i vårt hår. Slingor och platå i korridor. Vi är 2 och 2, kanske 3 ändå. 84, 98. Och 98, och så känns det som det är identiska erfarenheter. Det är inte så lätt att växa upp. Nej. Är det inte? Men du känner, Petra, att det var viktigt för dig nu när du ska ut på Sverige-turné här från den 3 februari att få med det här
in på turnén, eller hur? Alltså jag har typ inte blivit så här rörd under hela min så här karriär. Jag har liksom, det här var typ det bästa jag har varit med om. Nej, men jag blev så himla så här, det var så himla fint att så här få höra dig sjunga. Och så, det är precis det handlar om, musik, att så här beröra och så här känna att man på något sätt också, jag har ju sjungit för mig själv så mycket liksom, för att jag mår bra av det. Och sen är det så härligt att, så här, att så, musik kan ge så mycket, jag vet ju det, till andra som skriver och pratar om texterna och så här. Och det är det som är det härliga med liksom, att texten får beröra. Mm. Och det gjorde den så extra mycket nu när du var med. Och just det att jag kommer få träffa flera högstadie- och gymnasieelever runt om i Sverige. Jag berättar om det, det är en tävling, eller hur? Ja, jag vill inte kalla det för tävling, utan jag vill kalla det för en slags, vad ska man säga? En uttagning? Nej, en slags där man får ventilera, en ventilation. Där man får skriva av sig. Och jag kommer välja ut 4 stycken som får vara med på scen och sjunga med mig i olika delar av Sverige. Men alla som har skrivit en text kan ju göra en låt av det här. Det är inte svårare än så. Skrivandet i sig är alltså viktigt också. Ja, jag tror att det är världens bästa grej att bara skriva ner det man känner. Och sen så väljer jag ut 4 som kommer att vara med på scen och sjunga duett med mig och mitt band. Och får sjunga för sin stad. Ja, det känns jätteroligt, Petra, om man vill vara med. Alltså, det man gör är att man lägger upp ett klipp på Instagram. Det är bara 15 sekunder där, så att man får lägga upp 2 klipp av sin vers. Och så skriver man versen under, precis som du gjorde. Och så hashtaggar man med sjunga kids med Petra. Och sen så kommer vi gå in och titta där. Och du som har gjort det nu? Ja. Hur cool var det? Nej, det var ganska coolt. Nej, det känns sjukt overkligt att sitta här. Jag trodde inte det. Jag sjöng den i min tvättstuga. Och det trodde jag inte, att jag skulle hamna här. Vad har musiken betytt för dig under tonåren? Jättemycket. Jag tror att den nästan räddade mig. Jag hade nog inte räddade, men jag tror att väldigt mycket att jag fick utlopp för mycket som jag hade, som jag alltid byggde upp liksom. Det är härligt, även om man står bara i tvättstugan och gapar. Ja, sant. Du lockade den där tvättstugan alltså. Eller vad händer nu då för dig? Vill du fortsätta med musiken? Klart jag vill, klart. Ja. Det skulle vara en dröm. Gör det. När börjar turnén då? Turnén börjar i Göteborg den 3 februari. Och sen kommer jag vara i Stockholm den 9. Kanske det kommer någon och gästar, kanske. Ja. Vi får se. Stort tack och lycka till. Tack så mycket. Och till dig också, Helen. Tack så mycket. Jättekul att ha er här.